Nej, den han. Då så kör vi. Välkomna allihopa eh, som har tagit sig till Urban Delhi nu på morgonen för att vara med på Futurions frukostseminarium Allt hänger på mig om ungas syn på ansvar för jobb, karriär och arbetsmiljö. Välkomna också säger vi till er som följer oss via webben. Eh, idag så testar vi dessutom att höja tillgängligheten på den här webbsändningen och seminariet genom att vi testar att realtidstexta det jag säger just nu. Funkar det Björn? Ja, men då så. Då, är det, då gör vi det här tillgängligt för ännu fler som kan följa det här utan att höra vad vi säger. Bra. Vi ska idag prata om ungas syn på hur, hur arbetslivet funkar när man är ung och på väg in i det. Men börja med en gallup när jag tittar mig runt i lokalen. Hand upp alla millennials här inne. Ordentliga handupp, ja, ett par stycken rädda sitter långt bak i lokalen. Hand upp alla här som har, har eller har haft någon millennial på er arbetsplats. Som inte millennial, betydligt fler. Vi släppte från Futurion tidigare i år en rapport som heter Generationskrock på jobbet? Frågetecken där vi försökte lite grann samla kunskapen kring vad som eh, har sagts om den här ganska undersökta gruppen sedan tidigare. Och det vi ska prata om idag är också då uppföljningen, där det, nämligen rapporten Allt hänger på mig, unga och arbetslivet. Bägge de här går att ladda ner från futurion.se. Bredvid mig står Ann-Therese Enarsson, VD på Futurion. Att det kan inte du börja med att berätta lite varför tycker vi på Futurion att det här med unga, unga och unga syn på varför är det viktigt för en framtidstankesmedja? Jo, men ska man förstå eh, vad som kommer hända i framtiden så måste man ju faktiskt eh, ha lite koll på vad de människor som kommer att befolka framtiden, vad de tycker och tänker och känner. För det är klart att det är ju så att, vi, vi har, precis som du sa, så har vi en generation som vi har sammanfattat i, i, i vår rapport och tittat på olika undersökningar, både nationella och internationella, sådana, eh, som visar att det är en generation som är väldigt värderingsstyrd och eftersträvar balans i livet och vill ha ett meningsfullt arbete och man söker ödmjuka och stabila arbetsgivare. Samtidigt så ser vi också ett starkt fokus, ett starkt individuellt fokus skulle jag säga, och en övertygelse om att allt är möjligt. Så där är det är liksom någon slags startplatta. Och samtidigt så ser vi ju en, en paradox i det här, för samtidigt så finns det ett arbetsliv som förändras ganska snabbt och, och som efterfrågar rörlighet och flexibilitet. Och så har vi en generation som som eftersträvar liksom, eh, ordning och stabilitet. Så när de här två möts mm. eh, så kommer det hända saker. Mm. Eh, och var vi landar, det är det vi, försöker, det är det vi vill försöka förstå mer av. Så att mm. beskriva en generation, ja det kan man göra, men vi kände att vi vill börja skrapa lite mer på ytan varför man tycker och känner vissa saker. Eh, och den här utskrapningen, då, eh, som vi har sammanfattat mm. i den här skriften, bygger på ett par fokusgrupper som vi har gjort mm. med unga människor. Vad tar du med dig från, från den diskussionen i den här skriften? Ja, det var ju både människor som var, är på väg in i arbetslivet och några som precis har klivit, klivit in. Så det är två, eh, två grupper här. Och eh, det som slår mig var ju att det är en väldigt ansvarstagande generation. Ansvaret liksom vilar tungt på på deras axlar, vilket också eh, omslaget vittnar om och som ni har här på bild. Vad, det vad, det. Tror du det, vad tror du det beror på? då? Det där ansvarstagandet? Ja, ja vi, vi ska fundera på det. Jag tänkte faktiskt visa hur det gestaltar sig på olika sätt, så jag visar några bilder om det är okej. Okay. Och eh, det här att trygghet, att fast anställning är någon slags trygghet och, och en, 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 en önskan från den här generationen att ha, det, det är ju det har man ju konstaterat i flera undersökningar tidigare. Men vi ville liksom li veta lite mer om vad som ligger bakom den här eh, önskan. Och då ser man ju att vad som utkristalliserar sig ganska snabbt i de samtalen, det är att det handlar om en, vad vi kallar för en komma igång-stress. Mer en livsfas-stress. För att det är så mycket som man vill starta upp. Man, man har... Man har bråttom att, att bli vuxen, men det är mycket man ska få på plats ganska tidigt i livet. Och där är, och där, där är jobbet en nyckel? eller? Ja, den blir en nyckel och biljett till det. För då kan du få ordning på både bostad, du kan få bostadslån. Du kan, du, kan, du, kan, du kan få tillgång till så mycket fler så det blir liksom porten in i vuxenlivet. Och det är därför man känner att då blir det ordning och stöd, Då blir det ordning på grejerna mm. helt enkelt. Och då ser man ju. För man, ett annat citat. Där. Ja, precis. <laughs> att ha semester någon gång vore kul. Det har jag aldrig haft och det tycker jag ändå är ett. Det är ganska rimligt. Ja, det, det, är, inget, jag är, rimligt. det är inget ohemult krav. <laughs> ja, men det kom upp i sammanhanget det här med att man vill ha struktur och ordning på livet. Man vill kunna planera sitt liv och det är det som den här starka önskan ligger bakom. Det som den trygga liksom, anställningen så att säga står för mycket. Så det tyckte jag var talande. Sen talade vi rätt så mycket om det här med synen på karriär och ledarskap, och där väljer jag bara att lyfta fram det här citatet. Som jag nämnde tidigare så är det så att, menings, att meningsfulla arbetsuppgifter, ett man är väldigt värderingsstyrd i sitt, både när det gäller val av arbetsplats och, och ar, arbetsuppgifter. Och, och, det som, och det är inte just liksom själva karriären, den höga lönen eller statusen som är den starkaste drivkraften, då, utan det handlar om att man, man vill ha inflytande, det vill man ha. Och det tycker man att man kan få på flera andra sätt. Det här citatet då att, man, att jag förut trodde att det handlade om att, att bli chef var väldigt viktigt. Men ja, nog kan man väl tänka sig det någon gång, men det är inte sådär jätteviktigt. För att, och det kanske är någonting som är positivt. Man ser att på en arbetsplats kan man få inflytande på många fler sätt idag och att liksom karriären kan vara inte bara uppåt utan den kan vara horisontell mm. också, så det tyckte jag var intressant. Och, så, och, och vad som kommer fram när man pratar om chef och ledarskap är ju mycket att man, är, man ser hur mycket måste jobba. Mm. Så man är, man är lite rädd för det där att, att Man har att, höga att, förväntningar på chefskapet ja. och där, därför automatiskt också liksom räds lite för att ja, jo, själv. det. Ja, det kommer fram i våra intervjuer. Men något, något som slog mig eh, mycket, det var just det här som vi kallar för glappet mellan skola och jobb. Jag kallar det för verklighetsglappet. Och det var ju en, en tjej som uttryckte som att vi, att få kvitto på sin utbildning får vi ju när vi är klara, men vi får ingen biljett till arbetslivet. Och de vittnar om en frustration, att man inte känner sig förberedd för arbetslivet, för att vi har, vi har liksom inte ens fått lära oss hur man jobbar. Så. Det, det var väldigt tydligt i alla samtal. Om man tycker inte att skola och högskola och universitet förbereder en för det, för vad som komma skall. att man har svårt att se att man har direkt användning för de kunskaper man har fått med sig därifrån. Svårt att omsätta, i alla fall direkt i arbetslivet. Så det nu, ligger en liten frustration där. Nu ska inte det här seminariet handla om den frågan, men den Nej. är ju viktig att ta tag i. Och den kommer vi fortsätta att titta på. Mm. Och det här är ju ett lite längre citat som handlar om eh, en en, Någon som en... känner igen sig? Ja. ja. Det här med balans i livet är ju viktigt för alla, men i synnerhet för de här unga människorna. Och man känner ju att ska jag få balans i livet så är det helt upp till mig själv att fixa det. Det är det som slår mig i de här intervjuerna. Och de speglar ju sina föräldrar i sina samtal hela tiden, och vi föräldrar är ju inte deras förebilder, det är helt klart. Man ser den höga stressen, den höga arbetsbelastning, och man känner bara jag vill vare sig bli som dem eller ha det som dem. Det är i och för sig en kamp som vi kanske alltid har mot, mot våra föräldrar. Det kommer med package. Uh, kanske. <laughs> uh, men, men det slår ändå, och, och en del uh, reflektioner är ju uh, lite hjärtskärande, oh. förstås. Och det, det är klart att det blir ju en motreaktion eh, mot dessa utbrända föräldrar. Och De vill prioritera annat. I det här citatet säger man att man vill prioritera familjen. Mm. Men, man, och, och men jag ska ändå ge dem lite rätt. att Det är ju så, Tittar man vi över väldigt lång tid på de värderingar som finns, inte bara i Sverige, utan globalt sett, så är det ju så att betydelsen av arbetet har ju fått en annan innebörd. Vi prioriterar ju andra saker och mycket har ju varit med anledning att vi har fått ett ökat välstånd som vi har kunnat växla ut i mer tid och pensioner och annat förstås. Så att, att arbete kommer få en annan betydelse för, för min dotter än vad det har för mig eller hade för min mormor. Mm. Det är ju alldeles givet och klart och något som vi måste mm. anamma och förstå. Så är det ju. Men eh, det som ändå är kärnan och det som var den springande punkten, det var ju förstås all, all diskussion om det här ansvaret de kände. Mm. Och Det här kan ju låta klokt, att det är ingen annan som gör det åt mig. I slutändan är det bara jag som har ansvar för mig själv. Då känner man, ja, men så är det väl förstås. Men den här generationen har liksom, känner ett ansvar för såväl liksom arbetsmiljön, anställningsförhållandena och, och hela det hållbara tänket kring sitt arbetsliv. Mm. Och det kanske inte riktigt är eh, så som vi Nej. laddar in och tänker på som ansvar, då mer handlar om att klippa sig, skaffa ett jobb och komma i tid och göra det du ska, utan det här är liksom så mycket, ansvarsbegreppet är så mycket tyngre, det är så mycket större, och just det här att... Och tittar vi ju bara nu i veckan så kommer nyheten att Arbetsmiljöverket ska ju nu ut och göra inspektioner, eftersom alltså blir ju är ju så, det är så utmärkande i gruppen 19-24, mm. att det är de som mår väldigt, väldigt dåligt. Så det är ju det är positivt att det finns sådana resurser naturligtvis att göra de här inspektionerna på arbetsplatser med många unga människor. Men det är ju också ett arbetsliv som vi måste faktiskt, som vi måste ta ansvar för och se att vi måste ha ett, ett arbetsliv som, som människor kan eh, mm. trivas i och fungera i förstås. Och det, och det är ju, det är ju någonting helt annat. Bra, vi, vi, vi stannar där att, och så, så tar vi upp Maria Boström eh, från Salgränska akademin på, på Göte, Göteborgs universitet. Eh, du har ju forskat på, eller forskar kring, unga vuxna och arbets och prestationsförmåga. Eh, i, I en artikel som vi hittade så står det att forskare oroas över u, v, unga vuxnas syn på egna arbetsförmågan. Om jag citerar där, unga i arbetslivet ser sig som solospelare, precis som Matte var inne på, enligt våra undersökningar, med eget ansvar för att upprätthålla arbetsförmågan. De anser sig själva ha bollen när jobbet kräver nya kunskaper och motivation. Mm. Känner att du behöver få en ganska dyster klangbotten i det här frukostseminariet. Men berätta, vad har ni kommit fram till i era ja, studier? Ja, vi, ju, vi har ju forskat om unga länge, men vi har egentligen inte vetat hur unga, ja, vilka erfarenheter de har, hur de tänker och resonerar. Och då gjorde vi alltså en, en intervjustudie Vi jag intervjuar 24 stycken unga, 25 till 30 år. Och Då ville vi ha väldigt spann i, i yrken för att få mm. olika erfarenheter. Det är så man kan göra vetenskap av det här. Det är ett av sätten i alla fall. Alltså det är allt från lokalvårdare, montör, ingenjör, lärare, undersköterska, arbetar i kyrkan. Det finns ett spann. Och det som var spännande var väl att de pratar om samma sak. Oavsett var de är. Yeah utifrån sina olika erfarenheter. Ni kan tänka helt olika världar, men det går att föra ihop till det här som vi hittar. Och då landar vi i ansvaret. Och jag tycker det är väldigt kul, kul att vara här. Alltså väldigt, tack för inbjudan hit. Och att detta bekräftas i fokusgrupper här nu. För det finns så lite forskat om det här. Vi vet jättelite egentligen. Men det vi hittar, vi ställer alltså frågan, vad innebär det för dig att ha en arbetsförmåga, alltså förmågan att arbeta i ditt arbete? Och Då sa de så här att det innebär att vara pigg och ha energi. Det var det första. Det är att ha tillräckligt med kunskap, arbetslivserfarenhet, säger mm. de här unga, är ni med? Och färdigheter. Mm. Och att uppleva meningsfullhet och engagemang. Och för detta tar jag ansvar. Det hänger på mig att vara pigg. Och det, ja, det gränsar det kanske till något som du var inne på, att det här, jag menar, sova och äta och allt det här. Men att ta ansvar för att ha färdigheter, kunskap och för meningsfullheten. Mm. Är det rimligt kan man ju undra så att säga. Det såg vi också just att man fixar. Förstår jag ingenting, känner jag mig otillräcklig som ny på jobbet, då är det upp till mig att fixa mm. det. Det är mm. bara jag som kan fixa det här. Mm. Så att det här att man, man såg inte alls var det sig chefen eller arbetsgivaren som ansvarig för varje kompetensutveckling eller lärande på jobbet, det var ju häpnadsväckande mm. för oss. Mm. Och vi frågade också, kan jag fortsätta? Ja, absolut. Eh, vad, vad förändrar din, din förmåga att arbeta? Vad är det som påverkar den? Vad är det som gör att den blir bättre eller, eller mm. sämre? De pratar hemskt mycket om kollegor, precis som ni också visar i fokusgrupperna. De lojala kollegorna pratar vi om, de lojala arbetskamraterna, de man, de man har kul med, man samarbetar gott med, då ökar arbetsmågan. Mm. De pratar lite om chefen, inte alls så mycket, men då handlar det om empati, värme, respekt, tillit, mm. mycket mer än det praktiska stödet egentligen. Samtidigt så är den beskrivningen den är ju ganska naturlig. Det är klart att alla vi värdesätter våra, och trivs du på jobbet, beror för alla oss i arbetslivet väldigt mycket på vem jag jobbar ihop med. Eller, så är, eller skiljer det här sig någonting? Menar ja, du? det vi ser väl att, det vi tolkar i är att de har okunskap om vad chefens roll är mm. och vad chefens ansvar Nu kommer jag från en arbetsmedicinsk värld, jobbat mycket med föreskrifter i arbetsmilagen. Vi har ju en lag med oss. Vi har faktiskt ett lagkrav på olika saker, vilket vi kan återkomma till eventuellt i mm. diskussionen sen. Det får jag ju ha lite rollen som forskare och den här lag, mm. det här lite tråkigare. Men, men ändå, det finns lagkrav också. Mm. Och det är kanske inte så konstigt att man inte känner till det när man är ung och ny på Absolut nya Absolut inte. Och då kommer man in på det vi kommer säkert prata om. Hur ser introduktion ut? Mm. Hur ser handledning ut? Hur ser det ut? Hur, som du sa, glappet här mm. emellan, hur slussas man in i det goda arbetslivet? förstår man det som sitter i väggarna? När, när vi pratade så. innan Maria, så, så menar du att, vi, att det kanske finns en övertro på vad en ung, eh, engagerad, nyutexaminerad eller bara en, ny, en övertro på vad den personen har med sig. Mm. Eh, kan du utveckla det? Ja, jag inte, vi har inte forskat om detta, men vi, jag vissa forskare menar ändå att, att vi har en övertro just för att de här unga är, de är, de är unga, bara det. De är starka. men nu inte detta men Jag har varit ute och pratat med LO till exempel i, i arbetaryrken. De har, en, de har styrkan, de är unga och starka. De är välutbildade, många, både i tjänstemanyrken och arbetaryrken. De har en god utbildning med sig in. Mm. Och de förväntas också göra väldigt mycket. Och då ser vi ju världar att är unga alltså över tid har de unga fått en sämre arbetsmiljö. Det visar Arbetsmiljöverkets rapporter. Så att det är introduktionen vi slarvar över, eller? Jag tror det ligger en hel del i det. Ja. Introduktion, handledning, mentorskap. Jag kan återkomma till mm. Jag tycker det är tre nyckelbegrepp. Mm. Jag tror vi tror att för att de utstrålar ju, jag är kompetent, mm. jag tar ansvar mm. i det individualiserade samhället vi har. Men när de pratar, eh, i, i samtalen med oss så, så slog det mig ändå att det som var genomgående var just det, den, en, ens, den upplevda ensamheten. Det var mm. någonting som jag tog med mig. Ja. Att man det känner ju, sig rätt Och det är ju tragiskt. Det är så, alltså, man sa inte det rakt ut, men det är alla, alla berättelser mm. när man tolkar, vad det handlar om? Mm. Mm, så upplevde det så. Mm. Eh, när vi planerade det här seminariet tänkte vi, okej, okay, nu har vi en problembild, men vi behöver också liksom, exempel på konstruktiva idéer om hur man kan lösa det. Thomas Hultman från LSU kände sig apostroferad. Yes. <här> Välkommen upp, Thomas. <här> Tack. <här> du är projektledare på Sveriges ungdomsorganisationer för ett ganska nystartat projekt hel som handlar om att, om jag förstått det rätt, du får eh, utveckla det, att man, hur ska man kunna kombinera ett djupt engagemang med, med långsiktighet och hållbarhet? Mm. Eh, och sen så har ni nyss tittat på hur det ser ut. Va, hur ser arbetsplatser ut eh, och hur ser det ut för unga i, som jobbar i den civila sektorn? Be berätta mm, lite. Mm. Hur, vad vet ni? Ja, men precis. Um. Det är ju ett nystartat projekt som började i februari och är ett treårigt arvsfondsfinansierat projekt. Och det är helt det och det står för hållbart engagemang och ledarskap. Och det bottnar i att LSU, Sveriges ungdomsorganisationer, har 82 stycken nationella ungdomsförbund som medlemmar. Och sedan 2014 har vi kunnat mäta att vi har sett en ökad upplevd stressproblematik i de här våra medlemsorganisationer. Och därför den här, att vi hela tiden ser en rejäl ökning, har gjort också att vi måste agera och göra någonting åt detta. Och problemet, alltså ökningen har vi sett framför allt bland förtroendevalda och anställda, men också i delar ledare. Så det är liksom där vi jobbar. Och där har vi, liksom just som ni säger, unga på arbetsmarknaden. Alltså det som gör oss kanske mer specifika än många andra just när det är kopplat till unga, det är ju att vi har både unga arbetsgivare och unga anställda. Det, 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 om jag fattar in, är siffrorna rätt som du berättar för mig, så är 9 mm. av tio förtroendevalda under 30, det vill säga precis. väldigt många unga som kanske första gången hamnar i en arbetsgivarsituation också. Mm. Ja, men precis. Och det är där du måste... Så vårt mål i projektet nu, det är att liksom hitta metoder och, och finna liksom en, en möjlighet att faktiskt kunna jobba med organisationer och social arbetsmiljö i det unga civilsamhället. Att, att kunna Eh, dra nytta av, av det engagemanget som finns och bibehålla det och se till att, att man kan ha ett livslångt engagemang, att inte är engagemanget är grunden till att man kommer eh, nå en utmattningssyndrom eller liknande. Är det en svår kan... kombination det där? Först så brinner man för scouting och sen blir man anställd. <laughs> och ska gå hem klockan fem uh -huh. och, och säger alla stäng av mobilen. Uh -huh. hur, det, det, och det där engagemanget att brinna, det kan man göra på ett, på ett, jobb, ett vanligt jobb också. Precis. Hur, pratar ni, hur resonerar ni kring det? Och det? Det är det som är intressant, för vi vill ju fortfarande att men även om man jobbar i våra medlemsorganisationer så ska man ju kunna vara ideellt engagerad. Man måste ju få behålla den delen också. Uh, och Det handlar ju mycket om just det här med återhämtning, men vad får jag återhämtning från? i min vardag, att det ser en stor problematik. att så här, man, man tappar förmågan att få återhämtning. Um, så att har man ett ideellt uppdrag vi ser som ger en återhämtning så är det ju perfekt. Då har man ju liksom en del i lösningen där som gör att man kan koppla bort jobbet. Och när ni tittar på er, där, där, era, i, i era siffror där man jobbar, det är å ena sidan kanske förbundskontor och så där, men det är också ganska små arbetsplatser, mm. eller hur? Mm. Hur, hur ser det ut? Alltså det är ju, huvuddelen ligger i att man har en till tre anställda ungefär. Och det är, för att man, det, det, är liksom det man har en finansiering till. om Man jobbar väldigt projektfinansierat och lite kortare anställningar helt enkelt. Och Det är också någonting vi ser när vi pratar om just trygghet och att liksom det ska vara en, man vill ha en trygg arbetsplats. och Det är också en sådan utmaning. Men hur når man en, en trygghet när man får korta anställningar? Och det är någonting som vi vill jobba med, att man ska få långsiktighet i vår verksamhet och långsiktig finansiering och möjligheter. Eh, just det, och det här att, att ni vill att statsbidragen ska öka, det är en lätt ekvation. Men, ja. men eh, jag tänkte också, är man få på en sån här arbetsplats så är det förmodligen också så att man gör väldigt mycket. Mm, mm. Hur, mm, hur ser det ut? Ja, det, det är ju, man får en generalisttjänst. Liksom, man, ska, man ska kunna lite av allt och kunna byta också och anpassa sig. Det är det, för sen så kanske man, man måste ja, växla om liksom, lite av verksamheten utefter också vad är det för nytt uppdrag vi har. Um, och det är en utmaning, men framför allt om man ska vara kunna mm. mycket om allt. Om, om du i slutet, sammanfattar liksom helt, alltså det där engagemanget och ledarskapet, vad är, vad är nyckelfrågorna som ni vill adressera med det projektet? Uh, nyckelfrågorna är ju liksom så här, hur, hur samverkar vi egentligen samhället för att ändra den här, uh, tyvärr väldigt negativa trenden med ökad psykisk ohälsa och kopplat då till, till en stressproblematik? Att, att vi ser att det inte vi i det unga civilsamhället kan inte göra det själva heller utan hur, hur, hur samverkar vi med, med olika parter? Uh, men också hur får man arbetsmiljöarbetet att funka i vardagen? Att det inte ska handla om massiva insatser för då blir det ytterligare en, en arbetsbörda och en ökad press. Utan så här, hur, hur får vi det till att det är en vardagsfunktion? Mm. Det är det framför allt vi vill uppnå. Vi tar det som en slags Petriövergång övergång till Kristian Landgren, sista person uppe i panelen. Välkommen! Tack. Du är vd och grundare för iTeam. Går man in på er webbplats, ni jobbar med hjälp hjälpa organisationer företag och företag att digitaliseras, så, så, så skriver ni att, att ni jobbar med Strategy Code and Culture. Och då tänkte jag de där tre orden så kommer de första ganska automatiskt. Mm. Men det här med Culture, vad, ja, vad, är, vad är det för något? Ja, men det, vi, det vi ser rätt mycket när vi, när vi tittar på våra kunder och deras verklighet, vi jobbar med några av storbankerna och med Taxi Stockholm som ju har en stor utmaning med Uber och andra aktörer som, som utmanar, det är att det är en otroligt komplex värld som man ger sig in i. Det är ganska svårt att bara förlita sig på strategier när man ska, när man ska röra sig i en sån föränderlig värld. Och det är där det här kulturbegreppet kommer in, och också väldigt mycket kopplat till de här värderingarna som man pratar om. Att istället för att låta en strategi bestämma vad man ska göra, eller få arbetsuppgifter tilldelade av en, av en organisation, där man, där man snarare litar på sin egen förmåga, att, med, att förstå den komplexiteten och också mer mandat själv, att faktiskt börja göra, agera på den kunskapen och insikten man har, men det vi ser väldigt, väldigt mycket är också att ledarskapet behöver också förändra sig. Mm. Och det ledarskapet det är alltså att tillåta de här, väldigt många gånger är det ungdomar, eller inte ungdomar, men unga människor som är mitt i sitt liv och, och har sin, sin familj och allt, får ihop allt det här. Så det är verkligen den, den världen vi beskriver. Men där är det otroligt viktigt nu att man att i ledarskapet, precis som du pr pratar om, det här kan man inte förvänta sig att ungdomarna ska driva igenom det här själva, utan här behöver man, man titta på hur bedriver vi vårt ledarskap i stora företag för att möjliggöra en hållbar situation för de här personerna som, har, som ser alla de här sakerna. Och jag, jag, jag identifierar mig väldigt mycket med det som du som vi pratade om, också, just med ideella tanken, att man har en drivkraft. för det, När man väl tappar in på den här, den här möjligheten, att kunna, nu, får jag, nu ser jag allt det här och jag får också mandatet att göra någonting åt det. Det är otroligt häftigt, men där måste man ju då ju begränsa hållbarhet, långsiktighet, vad, hur, hur får vi återhämtning och hur delar vi upp det arbetet i grupperna? Mm. och Där kommer kulturen in, att jobba just med kultur, att liksom, att prata ja. om de här sakerna. Eh, för det, för att man kan inte lösa det här med en ny organisationsschema. Det är inte så vi löser utan vi behöver nya verktyg. Och där har vi sett att just kultur är verkligen en sån conversation starter för att prata om, vad vad är det som funkar då mm. när, när ni väl minskar stressen i en grupp, vad har ni gjort då och Då är det ganska ofta som man pratar om sådana här tillfällen, men när vi åkte iväg på den där, när vi bytte, vi åkte istället för att ta det här kontoret som skulle komma till vårt kontor i Stockholm, så bytte vi och sa att nu åker vi den här personen då, två personer i Tyskland, Eh, istället för att de två personerna jag tiden kommer till oss så åker vi med den stora gruppen, åtta personer, till Tyskland en gång i kvartalet istället. och Då märker vi hur vilken skillnad det blir, för då börjar vi lära känna varandra, och man börjar lita på varandra, och man ser att man har liksom några, lite fler saker att prata om, och man förstår att det finns ett värld bakom ytan. Och, och såna saker. Och det är det som egentligen menas med när vi pratar om kultur, att hitta de här arbetssätten och andra sätten som faktiskt är mer mänskliga, och där vi får ihop en, en arbetsstation som blir bättre. Du, du är VD, Christian. Här har vi pratat om chefen som man å andra sidan inte riktigt vet vad den ska göra, men mm. förstår är väldigt viktig och, och så där. Eh, när vi pratade innan, så, så när man går in på eh, karriär på er webbsida. så får man en som, det, Allt är lätt på en webb, men där, där får man en verkligen fin beskrivning över hur ni jobbar i ja. team. Ja. Sen när vi pratade så sa du att det, där, det sättet att jobba är inte lättare. Det är själva verket ställer högre krav ja. på dig som chef ja. än att ge folk en uppgift och sen kolla att de har gjort det. Precis. Berätta, vad är det för typ av ledarskap då? Ja men exakt, och, och, och Det här är ju väldigt bra, för att samtidigt som vi ser den här, den här så finns det också en rädsla. Alltså många av våra kunder de är ju rädda. Folk som är, som är 50-55 och ser att det är tio år kvar, och, och som, som helt plötsligt måste förändra sig. Och också kanske känner sig lite rädd för sitt eget jobb. Ska vi nu automatisera bort massa saker? och Här kommer ett gäng som ska digitalisera. Vad har jag nu för roll här? Eh, och här? Då är det viktigt att tänka att det här typen av ledarskap det tar ju mycket mer tid. Så det här har man ju då, istället för att de ska sitta och bestämma, nu ska vi göra en plan, här ska vi göra en Excel, här ska vi fördela alla uppgifter, här ska vi sätta strategier, så kan man strunta rätt mycket i det och låta det skötas av de som faktiskt förstår här mycket mer. Och sen så jobba mer med det här ledarskapet där man faktiskt så försöker hjälpa och coacha personer som är i början på sitt arbetsliv och, och hitta de här metoderna. Och det. Men det är väldigt mycket svårare och det tar mer tid. Mm. Så att, och Det är egentligen poängen med digitaliseringen som helhet. att det är, det är faktiskt inte lättare att göra det här, utan det är svårare. Men det är mer värdefullt. Och, och skillnaden mellan digitalisering och datorisering är datorisering sparar vi massa pengar för att vi byter ut porto och skriver, skriver ut, inte ut lika mycket papper och köper PDFer och, Det är datorisering. Digitalisering, då när vi väl har datoriserat allting så kan vi göra nya saker, men då måste vi tänka och då måste vi förstå vart vi är på väg. och, och Där behöver vi våran, hela vår organisation att förstå. Alltså det är mycket, mycket svårare. För att det andra visste man ju exakt, Vi gör exakt samma mm. sak idag som för, för tio år sedan, bara att nu gör vi det med digitala verktyg. Det här som vi går igenom nu, det är mycket svårare. Och då måste, vi, då måste vi börja agera och leda lite annorlunda. Samtidigt, så när man lyssnar på företagare och företagareorganisationer så är det ganska många små företagare som det här landet består av mm. som sliter varje månad, varje kvartal och så vidare för att få saker att gå ihop. Mm. Det här är sköna att liksom tänka och låta folk göra det är lite, lite lättare. Än... Jag, jag, kan, jag kan säga från min egen perspektiv så är det ju precis samma sak för oss i vår organisation. Att där, där måste man ju, det är mycket svårare även för mig att leda ett bolag där man, inte bör, där man inte säger precis vad alla ska göra utan man låter allt det här hända. För man ser ju alla de här sakerna. Man ser personer som mår dåligt. Vi har haft problem med, med stress och, och sjukskrivning också hos oss. Just för att man, man ser så himla mycket och, man tar, och det är svårt att synliggöra det då. Och Då handlar det om att, att som ledare då, vara, vara noggrann och ha ett eget föredöme och, och sätta sina egna gränser och, och, och jobba med sitt eget lärande. Det är ett jättestort problem och det blir, och blir större och större. Mm. Vad får ni andra för reflektioner, Maria, när du lyssnar på Christians sätt att beskriva det komplicerade ledarskapet? Det är ut det sista du säger, du är ett föredöme. Som chef är, man sätter normen. Mm. Går man som chef hem i tid, och går hem och prioriterar sin familj och säger mm. jag vill inte ha mejl på kvällen, vi tar det nästa morgon. Det är sällan något som är så bråttom att det inte kan vänta till vår arbetstid. Mm. Då sätter du normen för de andra och då är det också tillåtet. Det är en väldigt viktig roll. Mm. Alltså, är, det det, är, det, ju... är det det du gör, Christian? <laughs> ja, jag, jag, jag har faktiskt gjort det och eh, just precis det, vilket också synliggjorde ett annat, en annan sak som också beskrivs egentligen på de här första slidesen. Men hur ska jag då få ihop mitt livspussel? Hur ska jag då få igång med, liksom, med mina timmar? och, så där? och det, är ju, det är ju det som är på något sätt något en utmaning för väldigt många, inklusive mig själv, att få ihop allt här, det här. När man vabbar lite grann och man ska få ihop och dela upp allt det här. Eh, och, och då får man ju, den, den dimensionen är ju viktig att man, att man bestämmer sig för. Och Där tror jag faktiskt att värderingar är ett verktyg också. Att Man, man beskriver kanske inte med, med liksom, så här ser det ut, det här är de ramarna som vi måste leva efter, utan man, man, man besätter en värdering. Man beskriver, hur, vad är det för... Eh, ja, vi sa det att hur skulle det kännas att leva i konstant förändring och ändå känna sig lugn. Och Det mm. skrev jag på Facebook och alla sa Ja då skulle man ju känna sig lugn. Men jag menar den här djupare känslan. Vad är det som, hur skulle det kännas att kunna leva hela sitt liv på det sättet? Man lever i en konstant förändrings, förändringskraft och ändå i det känner ett lugn. Och jag tror att Det är ungefär så man måste se det. Det finns inga 9-5-regler längre som man kan bestämma sig för. Men man kan bestämma sig för att vi, vi ska leva hållbart, vi ska ta hand om våra egna resurser och vi känner ganska mycket själva när det går och överstyr. Mm. Och vi kan hjälpa varandra också att synliggöra när det blir för mycket hos någon, att lyfta fram det. Thomas är det inte egentligen så att ni försöker få in mer, mer 9-5 i hela sektorn? För där tar det liksom aldrig slut. Ja, men precis. Vi försöker nog inte få in mer 9-5, utan det är också, man måste ha ett utrymme för flexibilitet där också. Det, det finns ju en vilja till det också, och det är ju för att ha den här förståelsen som vi också pratar om, att hela organisationen måste förstå och samverka med varandra. Och när man jobbar i ideell sektor så är det också ideella man jobbar med, och mm. de har ju andra tider. Men det, så det, den flexibiliteten behövs, men, men det som behövs då av ledarskapet är ju en tydlig just så här avgränsning i övrigt. Så här, men okej, men när har du gjort tillräckligt som anställd? Och lika så som förtroendevald. När, när liksom ska, man måste också jobba med den här nöjdhetsfaktorn, att du måste känna dig nöjd också. Att, mm. så här, uppdraget är oändligt, organisationens uppdrag kan kännas oändligt. Du visade någon siffra för mig när vi träffades att väldigt många svarar att de jobbar mer än de är anställda för mm. i någon slags diffus kall kan man kalla det kanske eller, eller engagemang. Ja, precis. Hur, man... hur, hur försöker ni angripa det eller hantera det inom, inom ert projekt? Alltså Delvis så kan vi se att just, man, man jobbar med vad man är anställd för upplever man i alla fall. Det är det vi, vi kollade på. Uh, och man upplever också att man ställer orealistiska krav på sig själv. Ungefär 40 procent uppger att de, de ställer orealistiska krav på sig, sig själva. Man. Så det är ett erkännande också att så här, okej, okay, men jag, jag, jag gör någonting fel. Det är liksom mm. mina krav mm. Mm. Alltså för... Precis, så jobbar mycket med den där förändringen, attitydförändringen, kulturförändringen. Att så här, men vad är då realistiska krav och vad är möjligt att göra för oss nu? Och liksom se långsiktigheten i det. Att, så här, att allting ska inte lösas på en månad utan snarare, Vi jobbar på längre sikt och mm. hur jobbar vi smart på det sättet genom att fler orkar längre, eh, både bland anställda och ideella. Mm. Mm. Atte, mm. Vad, vad är dina tankar när du hör eh, utifrån vår, våra studier? Nej, men det, jag tänker väl så här att jag, jag förstår ju att det, det är ett helt annat sätt att leda, förstås, en sån här, både i, i förändringstider och en yngre generation med, med de här värderingarna. Men, men vad jag också har reflekterat över det är att visserligen, man förstår inte kanske alltid vad chefen har för ansvar och, och, och så, men, men också att, precis som du var inne på det här, att man känner faktiskt inte riktigt till Eh, lagar och regler, mm. men också ansvarsfördelningen och så, utan man sitter ganska, man är ganska ensam, man känner sig eh, ansvarig att fixa, och hinner jag inte med, då får jag bara jobba hårdare etc. Så att det, jag, jag tycker att eh, det som slog mig var att just att inte i något samtal eller i någon berättelse så fanns eh, fackförbunden med mm. heller. Så att det är ju fler parter som är inne i det här och som ska fixa det här, det är inte bara chefen. Liksom. Så det, det var väl någonting som jag reflekterade över, och vad betyder det då? Vad kan, vi, vad kan liksom man från alla parter göra någonting mycket bättre? Thomas, ni jobbar ihop med Unionen i det här projektet, va? Hur, Precis. Vad, vad är tanken där? Och Det är ju tanken att just vi ska, måste se bredare än bara liksom var vi är i enskilda organisationer. Att, att också vi måste se till hur samhället ut, i se olika branscher ut och vad kan vi lära oss av varandra, helt enkelt. Så där är det mycket den kompetensen och, och liksom väcka i frågan. Vi försöker ju också samverka bredare också för att få in då eh, perspektiv också in i det hela och, och jobba på den nivån. För vi ser ju att som sagt, som samhälle som stort måste vi jobba med frågorna och då har vi unionen som en väldigt bra samarbetspart mm. där. För jag vet att det finns gott om, om eh, fackförbundsföreträdare i lokalen. Vi har en mikrofon här om det är någon som vill, eh, eller vem som helst vill eh, göra ett inspel. Räcka upp en hand i så fall. Eh, jag såg att både Maria och Christian Smygryckte lite. Ja, jag hade en... När du sa det här att ja, man jobbar och, och man, ska, man ska hämta barn. Eller vi pratade lite även om det innan. Mm. här nu. för 20, Jag som är äldre här då. 20-25 år sedan, vad gjorde man? Jo, man jobbade deltid. Mm. Och så hämtade man barn och så man, jobbade man inte på kvällarna. Det, det var ju det arbetslivet vi hade då. Tiden. Och idag jo, man jobbar man på kvällen. Du var inne på återhämtning. och Det finns studier som visar att jobbar vi på kvällarna så presterar vi sämre nästa dag på jobbet. Vi behöver, behöver alltså göra, det beror på vilket jobb vi har, men gärna behöver något annat som inte ska likna det vi har gjort under dagen. Mm. Så går du hem och sätter fram framför lap laptopen sista timmarna innan du går och lägger dig så är du sämre. Mm. och Det är något som man som chef ska känna till. Mm. Återhämtningsforskningen mm. är väldigt intressant. Mm -hmm som mm. jag tror man måste lyfta. Man, man kan. Mm. Jag, jag ser Ann Bergman, kan jag, kan jag liksom stagediva lite? Ni, ni forskar ju kring det här med gränslösheten och effekterna och så. Jag, vad, vad, vad är dina tankar kring, kring det här? Jag sitter här tillsammans med Kristina Palm som jag forskar om, med det här om. Nej, men jag tycker att det är jätteintressant och det, det som slår mig, där är det här gamla man vet inte vad man vet om man inte jämför med något. Och jag tänker att Mycket av den här problematiken ni pratar om Det gäller inte bara unga vuxna. Utan Det är ju liksom också ett arbetsliv med villkor som möter människor från samtliga generationer. Mm -hmm. Och Det här som unga efterfrågar... Det är, alltså, det är mönster som även gäller upp i generationerna. Så Det ja, så, så tycker jag är rätt viktigt. att man, Är det här en fråga... Det är poäng, är det här en fråga som rör unga vuxna? Ja, det är såklart att det är viktigt. Men det är också en fråga som det rör arbetslivet så som det ser ut Exakt. idag. Och jag tror att det är jätteviktigt att inte isolera det till en, en fråga. En nej. unga vuxen fråga nej. För att det är någonting, alltså det här med sjukskrivningar och, och så vidare, det ser man ju. Ja, det är för det första ofta kvinnor, till exempel, <laughs> och sådana saker. Så att det, finns ju, det finns en hel del annat. Men det, det är väldigt... ja, det är en angelägen problematik. Och jag tror att det är här, ingen seger är för evigt vunnen. Jag tror, eftersom det är de här utvecklingarna som ni beskriver så tror jag att man hela tiden får reflektera över och se okej, okay, vad är det som händer här och nu och hur ska vi hantera det? Och det ja. Det tror jag är Kan inte du ge mycket då, Kristina? Mm. Så kan du bara kort... Jag vet ju att ni precis i uppstarten av ett projekt, nu när vi är inne på det här med gränslösheten. Kan du kort beskriva, vad är det ni ska studera inom det projektet? Jo, vi ska studera det gränslösa arbetet, hur man hjälper den här telefonen, framför allt då and, hur man använder den för privata aktiviteter på jobb, det som man kallar liksom den normala jobbtiden eller inom de normala jobbgränserna och hur man tar med sig jobbet hem eller till någon annan plats då med hjälp av den här telefonen. Så vi har precis nu då gjort... Har haft en och vi är... Förlåt, jag bara introducerar ja, med namn. Precis. Ann Bergman från Karlstad universitet, som är professor där, Kalle Rosengren från Lunds universitet, och så jag, Kristina Palm från Karolinska institutet. Så vi har gjort en intressant aktivitetsdagbokstudie som första del, där vi har tittat på det här, och vi ser hur människor använder olika strategier för att hantera det här. Och vi hade väl som en, vår, Vad vi trodde var att ja, men det, folk kommer jobba jättemycket utanför jobbet, men vi ser att det är faktiskt inte så i den här dagbokstudien. Däremot så spiller ju det liksom privata livet över väldigt mycket i, i de normala jobbtiderna och jobbrummet, så att det är ju jättespännande. Eh, och det här med hur barnen liksom hanterar och upplever föräldrarnas eh, gränslösa Eh, hantering av jobbet, det kommer vi studera också. Just det, ni kommer fråga dem som är bredvid den som alltid pratar i telefonen. Eh, jag en sak som jag tänkte, det är också den här terminologin man använder, för eh, att arbete inkräktar, eller familjelivet inkräktar på arbetslivet. Man tänker att det är två separata sfärer, och det är ju så man på något vis har tänkt kring arbetslivet. Och, det, det där är också något man får fundera på, för att ibland så kanske inte det här gränsdragandet per automatik är det bästa. Det är också en sån här att hur ska vi hantera det gränslösa? Jo, men vi fixar en gräns någonstans, och vem drar den gränsen? Det är individen. Här tror jag man också behöver tänka, hur, vad är en gräns i dagens arbetsliv i tiderum? Mm. Vad säger du om det, Christian? Ja, nej, men jag, jag håller med jättemycket om det. För jag, för att det, det, ena, det ena vi ser, eh, både hos oss och, så, och oss och våra kunder, det är att det här ledarskapet det bygger på att man kommer med hela människan till jobbet. Det vill säga inte bara den professionella, den här, alltså analytiska. Mm. Så här, här är ordning och reda, så här gör vi på jobbet. Man hänger av sig den privata liksom, med, med jackan i, i entrén. Man tar med sig hela, hela sin hjärna, och hela sin kapacitet, sin intuitiva förmåga, sina känslor och sin sätt, sitt sätt att hantera och hjälpa en grupp. Det är otroligt viktigt, och där, där ökar intresset för och, och värderingen av de kunskaperna som, som traditionellt sett inte har värderats så mycket på arbetsplatser. Så det är otroligt spännande. Samtidigt som man då ser det här gränslösa, att man egentligen... Eh, när vi pratar om livspusslet och vi så här, skruvar lite grann på oss eh, kring det, det här, ju, det här är ju ett sammanhang, ett, ett liv som, där familjen, och jobbet, och kunder och, och, och sin egen drivkraft och karriär tillsammans ska, ska jag gå och få ihop. Mm. Eh, och Ovanpå det jämlikhet och, och, och väldigt många viktiga, viktiga frågor som också som skapar liksom ett, ett, ett tryck på en som är enskild. Eh, men med möjligheten att kunna gå tidigare för jobbet eh, eller att jobba hemifrån i vissa dagar, eller att ha möjlighet, Så att ju mer flexibelt vi har desto bättre klarar vi av att få liksom en balans mellan både att komma till jobbet som hela sig själv, och att komma hem utan att vara helt utarbetad och kunna umgås med sina barn och sen så kunna jobba. Så att det här är ju väldigt spännande att titta på. vad mm. blir det för... för och det, vi pratar om att det är ett litet experiment. Och jag tror att det är lite grann så att vår, hela den här tiden som vi lever i just nu kommer behöva ta ansvar för att titta ganska noga på de här frågorna. Vi tar ett inspel här. Säg vad du heter, Jonas. Tack. så mycket. Jonas, heter jag då. Jonas Morian, jag jobbar på Ledarna. Vi organiserar ju just enbart chefer. Och när Vi har pratat med våra medlemmar om det här så har vi märkt en ganska tydlig skillnad mellan just äldre chefer och yngre chefer. Där Äldre, många gånger, och med äldre menar jag det vill säga i min ålder, 45 och uppåt men även en del snäppet under det upplever... Teknik, ny teknik och liksom kravet på stil, ständig tillgänglighet, att man ska liksom alltid vara uppkopplad, svårigheten då att dra en tydlig gräns mellan vad som är arbetstid och inte, att man alltid är chef, man alltid är ledare, liksom dygnet runt. Man upplever det som en, mer ett stresspåslag, Men den yngre snarare vittnar om att det ger en helt annan möjlighet. Det ger en möjlighet att kunna styra sin arbetstid, en möjlighet att kunna välja när man arbetar, möjlighet att kunna kombinera arbetsliv med ett, ett privat liv helt enkelt. De, de, de här 45-plussarna, eh, vi 45-plussare, har, eh, har ju då gått från ett analogt chefskap till ett digitalt, medan de yngre aldrig var analoga chefer. Nej, men precis. Så att man pratar ju ibland om digital natives, liksom. Och det, det... Jag tror att det är en del av förklaringen, det kan också handla om hur hjärnan hjärnan utvecklas. Jag är verkligen inte neurolog, så jag har ingen riktigt koll på det, men jag kan föreställa mig att man, ju äldre man blir, får, blir mindre flexibel, helt enkelt. Det, det blir svårare att ställa om. Att man, går man in i ett chefs-mode, till exempel, så, så har man det oavsett, medan en, en mm. yngre hjärna är lite mer flexibel och kan röra sig mellan, mellan rollerna, oavsett digitala redskap eller inte. Yeah. Thomas, ni, mm. som, som vi nämnde innan så är det väldigt många arbetsgivare och också chefsroller hos er som är ju ungdomar. Är, mm. är det här aspekten som Jonas Morian pekar på? Är det någonting ni har sett? Alltså, vi har inte kollat på det så djupt så jag kan inte svara specifikt på mm. den frågan. Men, men känslan är ju att det, det stämmer på många sätt att sen när man frågar runt bland våra medlemmar och de som är chefer så har de en flexiblare sätt att vara, eller de, de ser det där som en möjlighet som sagt att kunna jobba på olika håll, kunna jobba distans. Men det är också för att eh, när man pratar om så här teamutveckling, att team är nya sätt att jobba, man ska jobba på distans nu för tiden. Det är någonting som vi har gjort väldigt länge också i ideella sektorn och i ungdomsdelen i alla fall. Eh, för att här, man har medlemmar utspridda genom landet, man, man ska sitta och coacha ideella via telefonen och liksom det är ett sätt att jobba liksom. Så jag tror att, att mm. mycket Mm. fanns det att hämta också. Och att, men jag tror att man behöver mötas i det för att få den där reflektionen också, ta lärdom av varandra. Mm. Som sagt, har man ingen referenspunkt så finns det också, ser man inte riskerna heller i det. Andreas, du, vi vi mm. gjorde ju tidigare en rapport som hette Vad händer om chefen, eller kan chefen bli en app? Och, mm. och det kan den ju, i mm. alla fall en del av chefskapet. Vad, vad du ute är ofta ute i sammanhang när du pratar om det digitala ledarskapet och chefskapet. Så här, tror du att det, vi får ett realiserat generationsskifte i ledarskap, eller vad är det som Jonas och Thomas pratar om? Uh, ja, jo, jo, men det får vi ju. Jag tänker, bara så här, hur... jag tänker väl mer att, uh, att vi kommer få helt andra, alltså, uh, arbetet kommer organiseras på ett något annorlunda sätt. Inte bara chefen, utan uh, uh, hela hur vi uh, uh, nej, hur, riggar oss. Uh, nej, precis. Och jag tror inte vi kommer ha chefer som är Ske, kan gå runt och vara för hela dagarna. Eller, <laughs> utan vi, det finns så mycket chefsstöd att få och tekniken rusar ju fram på det området. Så att jag, tror att, eh, jag tror att vi kommer se att eh, våra organisationer förändras mm. eh, och behöver bli mer eh, anpassade efter det digital, digitaliserade arbetslivet. Så plattare hierarkier, beslut längre ut eh, så att säga, längre, längre ut i organisationer och så. Så det finns mycket som är positivt förstås. Och Jag hoppas ju att det då innebär att de som har fortfarande tid och möjlighet att vara chef eh, kan då faktiskt vara en riktigt bra coach, jobba med kulturen mm. snarare än excel lister på semesterlistor och mm. uppföljning i Försäkringskassan eller vad det nu handlar om. Har ni om. excel lister <laughs> ja, Vi har digitaliserat allt sånt där. Ja. Mm. Men, och, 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 så, så är det kulturen? Vad är, är semesterkulturen på IT-team? det med på IT. Ja, det brukar, det, Vi har faktiskt lite problem med det där alltså, eftersom, eftersom man redan lagt in sina saker i sitt system. Och så där, så, så, vad behöver man göra mer? Men vi har kommit fram till att det finns ju ändå ett viktigt poäng med att säga så här, får jag ta semester den där veckan? Liksom? Eh, och, och då vet, då, då, så att jag på något sätt ändå, eller ändå den som då är personalansvarig ändå vet och fått liksom resonera kring det. Uh, för att, poängen är ju att man lägger in allt det där själv i systemen, det är ju väldigt självs uh, man, man kan ju se direkt, så att sånt som man förut kanske behövde prata med en chef om för att se, passar det mig att vara ledig den där dagen? Nej men det passar inte för att då är Kalle också ledig så det går inte. Sånt ser man ju när man väl har alla, alla, liksom, all planering och sådär inlagt. Men därmed så, så finns det ju då tillfällen när det blir liksom för lite kommunikation istället, och man inte kan resonera kring det. Och man kanske känner, själv inte ens känner till att en person är på semester, för att nu helt plötsligt så har man digitaliserat all, hela den processen. Eh, så där tror jag att man, man, såhär, det, det, det är ju spännande att se vad, som, vad det blir istället av chefskapet, och det är ju väldigt mycket coachande. Och det är en helt ny typ av, inte ny, men såhär, en prioritering av kunskaper, som man kanske inte riktigt har behövt jobba så himla mycket med förut. Det här med, som sa, jag tycker det var ett roligt uttryck, gå omkring och vara chef hela dagen. Ja. Jag funderar på, har jag gjort det i mitt tag? Är det det du gör, går omkring och är chef hela dagen? Eller, eller hur stor del av dagen går du omkring och är chef? Nej, vi, vi har faktiskt gjort så nu. Eh, och det här är lite, eh, lite annorlunda. Eh, jag, har ju, jag är vd, så min chef är ju styrelsen och ägarna. Eh, men, men däremot så inser jag att jag har ju också behov av den här typen av resonemang. Så nu har jag då skaffat mig, en, som inte en chef på det sättet, utan en, samtals eller en här personalstöd eh, i organisationen som, som i sin tur har ett annat, en annan person, som, så att det går runt. Liksom. Eh, vilket är spännande, för att det, det är så jag tror att man måste börja se det. Att det, här är en annan typ av, det här är inte arbetsfördelning, och nu ska du dela upp uppgifterna på det här, och det här sättet. Och det här handlar verkligen om det här, mm. det här att ta hand om och se varandra, uppfatta när någon mår dåligt och mm. kunna så här flagga upp saker som man själv kanske inte ser. Eh, och Att ha mycket tätare dialog är bättre än att ha en, en platt organisation där, ingen har, där det inte finns några roller alls för, för just personalansvar. Maria, när vi pratade i, i förväg så, så pratade du mycket om mentorskap mm. och då så sa du att i slutändan så kokar det ner till att vi alla behöver någon som vi kan erkänna för och berätta för att, att vi inte fattar. Mm. Mm. Jag tror det. Och mm. jag tror vi behöver det när vi är unga, men mm. som ni säger även när vi är äldre. Men, och det är det du skaffar det egentligen. Du skaffar mm. någon slags mentorroll. Ja. Men jag tror ju att unga i vår förväntning att de är så duktiga kan behöva någon där man säger jag förstår inte. Sen bara, mm. får jag bara knyta an till det ni pratar om. Det? Eh, vi har ett komplext arbetsliv. Eh, Roland Paulsson visade för många år sedan, han pratade om det tomma arbetet. Upp till 20 procent gör man privata ärenden. Alltså, så vi har ju komplexitet, allt från där man kan sitta och surfa på arbetstid till de som jobbar mycket jobbar hemma på kvällar och går in i en utmattning till slut. Alltså, hela spannet vi ska med att det är komplext. Det är lätt att man tror det är så här, det är inte mm. det. Och vårdsektorn, skolans värld, mm. som är med i detta förbundet, hur de har det, så att säga. Mm. Men, att men hur, hur löser man det där mentorskapet? Och har du några såna här tips? Liksom, vad, vad är det för funktion man ska leta efter att när vi alla behöver en mentor? Mm. Så kan man gå omkring och vara mentor hela dagarna? Ja, jag tror ju att introduktion och handledning ska fungera först. Det är det mm. första. Introduktion som ska vara rejält tilltagen, över tid med uppföljning och sådana saker. Handledning också över tid och sådana saker. Det finns projekt här i Stockholm på KI. Peter Gustafsson och en forskargrupp som jobbar med sånt här. Man följer sjuksköterskor in i arbetslivet och ser kring motivation och sånt Därefter tror jag mentorskapet måste... Men jag tror på det interna mentorskapet just för unga. Mm. Någon man känner. jag, Vi pratar tilliten här igen. Vi pratar arbetskamrater och tillit. Någon som man har förtroende och vågar säga det här. Jag vet inte hur jag ska bete mig på mötet. Jag vet inte vad som förväntas av mig. Vad är det som sitter här i veckorna så att säga? Sånt som man inte kan ge i en feedback till den som nyss har sagt kom på ett möte. Nej, och man kanske inte vågar säga till handledaren. Absolut inte fråga chefen om det. Nej, jag tror så vi behöver. Ja. Nej, jag, jag får ordet eh, lots, liksom att man har ja. en lots med mm. sig på jobbet som mm. man kan ha. Mm. Ja. Gott ord. Mm. Eh. Mm. Ord som används i föräldrautbildning mycket. Mm. Okay. Eh, mm. Vi börjar närma oss slutet, men vi kan ta ytterligare några inspel från publiken. Varsågod, Kenneth, säg vad du heter. Eh, Kenneth Abrahamsson heter jag. Jag gjorde en eh, liten studie åt Futurion om framtidens arbete. Eh, två reflektioner. Det ena är ju liksom hur representativ är den här ansatsen om man tänker sig, eh, det finns ungdomar som är i den här nit-kategorin, eh, liksom varken arbete eller utbildning utanför. Vi har många ungdomar som växer upp i segregerade områden. Vi har många ungdomar då med funktionsnedsättning, så det känns som här är liksom kategorin vi som tror på framtiden, vi som tänker oss ett jobb. Och då, då är frågan hur man ser på varandra. Men min huvudfråga är egentligen så här. Vi diskuterar arbetslivet nu då. Eh, sakernas internet, industri 4.0. I Tyskland talar man om arbete 4.0. Nu är vi liksom inne i jag 3.0. Alltså individen ska liksom fokusera. Det tycker jag är en jätteintressant eh, kommentar. Och då kom det en avhandling här från Växjö för några månader sedan som heter Lagom Perfekt och som intervjuar ungefär 500 gymnasieungdomar. Hur, hur ser man på framtiden, på identitet och detta med psykisk hälsa? Och där tycker jag de frågorna är väldigt viktiga. Liksom. Driver vi upp prestationsidealen för mycket? Ska man vara perfekt hela tiden? Tack eh. Kenneth. Vi, vi, om vi delar upp den där i två frågor. Vi tar den första, för, den, vi hade ett samtal innan här också. Eh, eh, har vi bara pratat om en typ av unga eh, nu, eh, eller en del av arbetslivet? Eh, vad säger ni? Du, du var inne på det i början, Maria, att ni, ni har studerat många olika typer av yrken, men, men ja. eh, har vi snävat in det för mycket? Ja, vi visste ju ingenting om utrikesfödda, till exempel. Det finns inte med i vår studie. Det finns inte med i våra stora grupper som svarar på enkäter, för de svarar så dåligt av olika anledningar. Så att säga. Så, nej, nej, absolut, vi ska vara väldigt försiktiga, vi ska vara ödmjuka. Vi kan säga att det finns tendenser och trender och det är lite som ni säger, gäller, det, gäller bara unga, gäller det även vuxna? hur Var drar vi de gränser? Så att säga. Mm. Mm. Ja, jag jag håller jag... med dig. Vi, vi har en grupp socioekonomiskt utsatta unga som går in i ett arbetsliv. Och arbetslivet ska vara till för oss alla. Det är det våra arbetsmiljölagar tillförs, och så mm. och våra föreskrifter. Vad jag nämnde, säger jag säga en sak till? Det får du. Du är inbjuden. Eh, OSA-föreskriften. OSA ni som är fackligt aktiva känner inte till silden, Men där har vi ett verktyg, organisatoriskt och social arbetsmiljö. Den ska vi använda. Och Den tror jag man kan locka de unga med kring återhämtningen, inte minst. Kring arbetstid och mm. arbetsbelastningen. Det här stämmer med deras värderingar, som du nämnde i början. Vad säger ja. du att, om det här med JAG 3.0 och nej, håller på att driva upp det här för Ja, jag, när frågan ställdes så fick jag en flashback till ett citat ur en av grupperna där, där man pratar just mycket om det här ansvaret. Jag har ansvar för mig själv och jag har ansvar för mitt varumärke, säger de här. Mm. Liksom. Med 16! Mm. <laughs> mm. Och, och det här att aldrig våga slappna av, det var någonting som jag tog med mig och, mm. och även i mitt eget föräldraskap. Så det, visst är det så att, att Mm, I, uh, vi pumpar yeah. upp det. Det är för mycket som ska vara det med, var lagom perfekt. Det är inte. Ja, det är inte dumt. Nej. Mm. Vi har börjat säga var på en föreläsning med Gary Kawasaki eh, som var med och, och byggde Apple för, precis i början och ganska kände det, inom mina kretsar. Eh, och han, han skrev en bild på, på, på sitt, sin föreläsning som jag tog med mig som, som jag tycker alla kan ta med sig och testa på sina organisationer och, så där. och Det var så här. Don't worry, be crappy. Jag tycker det är fantastiskt att, att våga vara, alltså att All uppmuntra done. och även själv som ledare våga berätta sina egna misstag. För det här är ett jättestort arbetsmiljöproblem ska jag säga, att vi, vi jobbar alldeles för mycket med, med vår yta och vi har liksom våra följare och vi på något sätt har våra varumärken och, och vi har vår värderingar och alltihopa. Men att, men att bara, åh, gud vad skönt att det här är någon som här kan säga, göra fel och erkänna det också. Det är otroligt viktigt. Mm. Och att uppmuntra alla att göra det, att så här, det är okej. Okay. Vad fasen, mm. vi gör fel. Det är inte hela världen med det. Snacka och, om kultur. Ja, men precis. Mm. Mm. Thomas? Ja, eh, jag måste börja säga till dig Maria, just det med OSA, att just, det är ju det vi märker. Vi jobbar väldigt mycket utifrån OSA och riktlinjerna för att kunna få ett stöd någonstans och liksom veta okay, vad ska vi utgå från i vår metodutveckling? och Det är, som du säger, väldigt mottagbart bland unga att faktiskt jobba med dem för att det är de begreppen som man känner igen, alltså delaktighet, inflytande, kommunikation och liksom möjlighet till det. Så det är verkligen, jag tror också på det. Um, och sen när det kommer till det med prestation och, liksom, och image och den biten, det är ju någonting man verkligen måste jobba med. Att, att så här, hos oss så handlar det mycket om att, att många vill mycket och vill liksom ständigt igång. Och det igång. handlar om, liksom, Just med social media handlar om jämföranden då hela tiden och att man måste också visa mycket bland, bland dem vi jobbar med så här: att det är okej att vara ledig också. Det är okej att andas ut. Det är okej att inte vara på topp hela tiden. Mm. Um, och Det är svårt. Det är en utmaning. Mm. Mm. Nej, men uppenbarligen så behöver vi forska mycket mer om det här. Eh, och, och, och Fler grupper och så vidare. Men jag tänker också att... Och, och det är ju inte en ungdomsfråga. Det, men det digitaliserade arbetslivet och det gränslösa och, och så vidare, det, det berör ju oss alla. Men det är ju inte på något sätt okej okay, att ha ett arbetsliv där 19 24-åringar är de som just nu drabbas väldigt, väldigt hårt efter väldigt, väldigt kort tid. Det är ju någonting som är knas, som man kan mm. lugnt eh, understryka. Så där måste vi hitta fler verktyg. Lots, mm. handledning. Jag har inte alla svaren, men vi kommer gräva djupare i det förstås också. Och eh, det finns fler parter som måste kliva fram, ta, ta ett stort kliv framåt, skulle jag vilja säga. För det här är inte hållbart på något sätt. Vi tar det som slutord för det här frukostsamtalet. Det är något som är knas, men vi kommer att gräva vidare <laughs> i det. Det känns som en ganska... Jag blev så inspirerad av <laughs> fokusgruppernas... Ja, precis. Och vi kommer återkomma till det. Mm. Tack alla för att ni kom. Vi tackar panelen särskilt med en applåd. Mm. De, de får mm. också sin liten robot. Eh, sparbössa eh, med sig därifrån som ett minne från det här frukostseminariet. Jag brukar inte säga att den är faktiskt ganska mjuk. Och ja, det är den. Det är en mjuk robot. Ja, det är det. Bitcoin. <laughs> Man får ja. printa dem och lägga in dem. <laughs> ja, precis. Eh, tack alla för att ni kom. Eh, vi från Futuren återkommer. Vi har ett hackathon om livslångt lärande som vi, som vi kallar för Reskill. Kommer att hacka lärandet för att säkra framtidens kompetens. Det kör vi den 21 november. Eh, ni hittar information på vår eh, hemsida. Vi återkommer också i december med ett seminarium på Inferno Online, spelhallen uppe vid Odenplan där vi pratar om gaming and learning. Den är också hjärtligt välkomna på. Eh, och sen har vi precis dragit igång en, en poddserie om framtidens färdigheter som ni också gärna får följa. Tack ännu en gång för att ni kom. Tack panelen. Eh, ha det bra där ute. Vi ses. Tack. tack.